Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Stockholms bästa hits nonstop. Musikalartisten och skådespelerskan Lisette Fagler. God morgon. Du, jag kollade din meritlista. Mezzo-sopran, säger man så? Ja, jo, men det kanske man gör. Vad fan är det? Ja, men det är väl lite sångläget som man har. Okay. Ja, lite omfånget kan man kalla det. Okej, okay. är det ett bra omfång? Ja, vad är det för ton? Ja, det är väldigt hyfsat kanske. Ja. Är du höga? Ja, det där var alltså Jakob, vill jag bara säga till alla radiolyssnare. Nej, men allt mätt så brukar man säga. Alltså, vilket sångläge. Ja, okej. Okay. Det var inte svårare än så. Nej. Du, de som sitter hemma nu och lyssnar framför någon radio kanske känner igen dig från Jakten på Julia. Ja, det kanske man gör. Ja, hur kom det sig att du hamnade där? Ja, det kom sig så att jag sökte till ensemblen faktiskt. Och så hade jag hört lite på omvägar att de skulle ha det här programmet. Och kände att nej, men det kanske inte är riktigt jag ändå. Och det är direkt sen. Jag tyckte det kändes läskigt. Men sen blev jag så sugen på hela projektet så att jag kunde låta bli. Så jag åkte dit. Var inte det jätteläskigt att liksom stå och agera och hålla på framför Måns? Liksom? Alltså din eventuella motspelare då? Ja, fast han var ju inte med så jättemycket. Han var inte det? Jag trodde han satt och liksom kollade hela tiden. Nej, utan det var med den här andra juryn som var där. Men det var ju läskigt oavsett. Det är ju alltid läskigt att stå Bli så bedömd. Mm. Ja, så det är lite baksidan med det här jobbet ändå. Är han bra på att kyssas? Ja, men det är han. Absolut. Mm. Väldigt öm och väldigt fin. Luktar han gott? Ja, men det gör han också. Han måste göra några jävla fel. Säg att ett ben är för kort. Något skit ska det väl vara med honom. Han skelar väl inte. Du är här för att prata äkta människor bland annat. Hur kom det sig att du fick den rollen? Fick du provspela som robot, undrar man ju gärna. Det fick jag göra. Och det är jag glad för. För jag hade inte velat bli castad utan att ha gått igenom de här testerna. Så att det var ganska lång casting faktiskt. Men de ringde från SVT och frågade om jag var intresserad och ville komma dit. Kan vi få ett smakprov på någon robot moves? Jag visste att den skulle komma. Såklart. Visste. Ja, det här, ja, men så här kanske då. Mm. Oj. Välkommen till The Voice. The Voice. Koppla på det. Ja, men lägg av. Den där lilla huvudskakningen. Det är mycket bra. Ja, tack. Det är mycket bra. Tack. De valde rätt. De gjorde skönt. Rätt. Tack, vad skönt. Men du, har ni fått någon coachning under vägen då? Eller hade du bara direkt den här talangen på en gång? Eller har du jobbat... Vid sidan om också? Nej, men jag jobbade faktiskt med en meme-koreograf i en föreställning. Och då fick vi jobba just med det här och isolera kroppsrörelserna. Just det. Så att man får tänka lite mekaniskt sådär. Och vi hade samma sen som hade en liten workshop med oss, vi som skulle vara hubbotar då. Så fick jobba 2 timmar med honom och gå igenom lite. Så det var väldigt givande. Du tittar på Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits nonstop.